Bulldemon King en grej, för i så fall kan vi bilda ut dem. Det är dansloparna. Ja, jag kommer, jag kommer. Den dödade han till den. Ja, deras son är död. Ohohoho! Two for the price of one! Wave. Nu kan jag gå in och tanka så tar vi den bara. Fenixen.